Regeringen fattar beslut om de investeringar som nu görs. Riksdagen kommer till att få en skrivelse om detta som mycket tydligt framgår hur vi satsar på järnvägsinfrastruktur, hur vi satsar på vägar i hela landet. Peter Eriksson med sin bakgrund borde veta att Sverige har stort behov av bra vägar, ökad bärighet på vägarna runt omkring i hela landet. Vi satsar lika mycket som ni gör på drift. Peter Eriksson, du är dåligt påläst. Ni har massa drömmar. Vi går till verklighet. Vi skapar förutsättningar för livskraftiga miljöer i hela landet med nya vägsatsningar, med nya järnvägssatsningar. För av den anledningen att Sverige behöver både och. Och dessutom skapar vi förutsättningar för en sjöfartsnäring idag som ni aldrig har prioriterat. Låt Peter svara, får jag fråga. Du får ju kritik för att ni satsar på mycket på Stockholm, Göteborg och Malmö. Ligger det något i det? Jag har inte uppfattat att jag får kritik för det. Det har jag hört idag. Vi har städer i det här landet som är bromsklossar i ett effektivt resesystem. Men tror du att landsbygden kommer att bli besviken på dig? Nej. Av den anledningen att jag och den här regeringen har lagt mer resurser till drift och underhåll av våra vägar. Det som Peter Eriksson och Socialdemokraterna har undvikit att göra. Vi har lagt mer pengar till enskilda vägar. De här små finmaskiga vägarna som ska fungera för att man sen ska kunna ta tåget. Jag har bara en enda fråga till. Vi har ju upplevt ett tågkaos i vinter. Mm. De här 500 miljarderna. Garanterar det att vi inte får se sådana tågkaos i framtiden? Skulle aldrig garantera någonting, men jag lägger underlag för att kunna återta det underhåll som Socialdemokraterna och Christer och Peter Eriksson undvek att lägga pengar till. Tack så mycket, Åsa Torstensson och Peter Eriksson. Tack så mycket.